Förslag till beslut bifalls detta. Svaret är ja. Så kommer vi till utrikesutskottets betänkande 7, mänskliga rättigheter ur ett tematiskt perspektiv. Kammaren tar ställning till utskottsförslag punktvis. Punkt 1. Övergripande av folkrätt, mänskliga rättigheter och rättsstatens principer. Här yrkas bifall dels till utskottets förslag till beslut, dels till reservation 2 av Markus Wiechel med flera SD, dels till reservation 3 av Kerstin Lundgren och Magnus Ek C. Bifalls utskottet, bifalls reservation 2 och reservation 3 för enligt kammaren bifallit utskottet, men Angelica Bengtsson begär votering. Kammaren ska då fastställa motförslag i huvudvoteringen, antas till motförslag i huvudvoteringen reservation 2 reservation 3 för enligt kammaren antag till reservation 2, men Magnus Ek begär votering. Justering av voteringsproposition. Röstar jag för reservation 2 av Markus Wiechel med flera SD som motförslag i huvudvoteringen om utrikesutskottets betänkande 7.1. Röstar nej för reservation 3 av Kerstin Lundgren och Magnus Ek C. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering? Ja för reservation 2, nej för reservation 3. Voteringen avslutad? Svaret är ja. 54, ja, 26, nej, 209, avstår. Kammaren har antagit reservation 2 som motförslag i huvudvoteringen. Fastställande av voteringspropositionen. Röstar jag för bifall till utskottets förslag i punkt 1. Röstar nej för bifall till reservation 2 av Markus Wiechel med flera SD. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering? Ja för utskottet, nej för reservation 2. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. 129 av 54, nej 106, avstår. Kammaren har bifallit utskottets förslag till beslut. Punkt 2. Brott mot mänskligheten. Här yrkas bifall dels till utskottets förslag till beslut, dels till reservation 5 av Hans Ballmark med flera M. Bifalls utskottets förslag till beslut, bifalls reservation 5. Jag finner att kammaren har bifallit utskottet, men Helena Storkenfeldt begär votering. Fastställande av voteringsproposition. Röstar jag för bifall till utskottets förslag i punkt 2. Röstar nej för bifall till reservation 5 av Hans Wallmark med flera M. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering? Ja för utskottet, nej för reservation 5. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. 155, ja 58, nej 76, avstår. Kammaren har bifallit utskottets förslag till beslut. Punkt 4. Kvinnors rättigheter. Här yrkas bifall dels till utskottets förslag till beslut, dels till reservation 13 av Maria Nilsson L. Bifalls utskottet, bifalls reservation 13. Jag finner att kammaren har bifallit utskottet, men Arman Teimouri begär votering. Fastställande av voteringsproposition. Röstar jag för bifall till utskottets förslag i punkt 4. Röstar nej för bifall till reservation 13 av Maria Nilsson L. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering? Ja för utskottet, nej för reservation 13. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. 195, ja, 18, nej, 76, avstår. Kammaren har bifallit utskottets förslag till beslut. Punkt 5. Sexuell och reproduktiv hälsa och rättigheter. Här yrkas bifall dels till utskottets förslag till beslut, dels till reservation 14 av Jasmine Posio V. Bifalls utskottet, bifalls reservation 14. Jag finner att kammaren har bifallit utskottet, men Lotta Jonsson Fornarve begär votering. Fastställande av voteringsproposition. Röstar jag för bifall till utskottets förslag i punkt 5. Röstar nej för bifall till reservation 14 av Jasmine Posio V. Godkänns voteringspropositionen? Inte jag. Klart för votering? Ja för utskottet, nej för reservation 14. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. 267, ja. 22, nej. Kammaren har bifallit utskottets förslag till beslut. Punkt 6. Rättigheter för personer som tillhör etniska och religiösa minoriteter samt urfolksrättigheter. Här yrkas bifall dels till utskottets förslag till beslut, dels till reservation 17 av Lars Adaktusson KD, dels till motion 2021-22:4211 av Camilla Hansén med flera, Miljöpartiet, yrkande 13 och 19. Bifalls utskottet, bifalls reservation 17, bifalls motionen. Jag finner att kammaren har bifallit utskottet, men Annika Hirvonen begär votering. Kammaren ska då fastställa motförslag i huvudvoteringen, antas till motförslag i huvudvoteringen reservation 17, motion 4211. Jag finner att kammaren antar till reservation 17, men Annika Hirvonen begär votering. Fastställande av voteringsproposition. Röstar jag för reservation 17 av Lars Adaktusson KD som motförslag i huvudvoteringen om punkt 6. Röstar nej för motion 2021-22:4211 av Camilla Hansén med flera MP yrkande 13 och 19. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering? Ja för reservation 17. Nej för motionen. Voteringen avslutad? Svaret är ja. 15, ja, 13, nej, 261, avstår. Kammaren antar reservation 17 som motförslag i huvudvoteringen. Fastställande av voteringsproposition. Röstar jag för bifall till utskottets förslag i punkt 6. Röstar nej för bifall till reservation 17 av Lars Adaktusson, KD. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering? Ja för utskottet, nej för reservation 17. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. 185, ja, 16, nej, 88, avstår. Kammaren har bifallit utskottets förslag till beslut. I övriga punkter endast yrkas bifall till utskottet.